Hej, det är torsdag eftermiddag. Det regnar ute. Gjort min träning, haft mina möten, fixat mina naglar. För övrigt, den här formen och den här färgen det här är jag. Påminn mig om att stick to this. De är liksom inte ballerina utan de är lite rundare, alltså de är lite bredare, vilket jag älskar. Och den här färgen. Men jag sitter här hemma och tänker att vi ska umgås lite. Under tiden jag var och väntade på att jag skulle få min nageltid hos Aida, så svängde jag förbi Sephora och köpte lite smink som jag helt ärligt verkligen inte behöver. Men som jag tänkte kunde vara kul att testa. Det var länge sedan jag gick och köpte smink. Det var länge sedan jag gick på stan, helt ärligt. Och det regnade ute så jag ville liksom gömma mig från regnet. Så jag gick in på Sephora och köpte lite krimskrams. Så jag tänker, varför inte koka upp lite te, ta fram den här påsen, testa lite nya produkter, snicksnacka lite. Det var länge sedan. Men hörni, jag ska berätta för er om ett litet lifehack. Så lyssna noga. Jag vet att jag pratade om den här produkten en gång innan. Och senast jag gjorde det så sålde lagret slut. Alltså ni var så taggade på den här produkten. Så jag fixade fram ytterligare ett erbjudande till er. Den här videon är i samarbete med Belissas. Och jag använder ju Belissas för att bleka mina tänder, vilket jag tycker är supersmidigt att göra med det här kittet. Nu är det här oöppnat. Jag har flera stycken, ni ser. Belissas Teeth Whitening Super Kit PAP+. Och innan jag sätter igång och visar hur jag använder den här produkten så kan jag meddela er att koden Alice50 ger er 50% rabatt. Det känns som att det här kan vara den högsta rabattkoden. Det bästa erbjudandet jag typ någonsin har gett på den här kanalen. 50% rabatt. Koden gäller så länge lagret räcker. Så vi får se om ni är likna galna denna gången. Men jag älskar den här och rekommenderar den. Också för min läkarpappa som varit noga med att tala om för mig och mina syskon att vara försiktiga när man använder produkter för tänderna. Och någonting som har varit viktigt för mig är att använda produkter när jag bleker mina tänder som är skonsamma. Hörrni, den här innehåller 0,1% väteperoxid, vilket gör att den är skonsam. Så var försiktig med era tänder där ute. Blek inte sönder och samman era tänder utan använd skonsamma produkter. Nu ska jag ta och visa er hur smidig den är att använda. För jag ska också fixa mitt hår som är nyduschat och blött. Så jag färna det. Och det bästa med den här produkten är att man kan liksom använda den. Den kan sitta i munnen medan man gör andra saker. Man kan ligga och kolla på Netflix. Man kan fixa sitt hår. Sitta och svara på mail. Man bara tar den on the go basically. Men innan jag visar er så tänk nu på att senast tog lagret slut. Så om ni är taggade på att shoppa, glöm inte att använda min rabattkod Alice50 som ger 50% rabatt. Det är lite först i kvar. Okej, så det man gör är att man öppnar paketet. Och i paketet så ligger det skenor. Du kokar upp lite vatten. Så när den kokat upp så lägger du ner skenan. Håller den lite tills den börjar mjukna. Och då stoppar du in skenan i munnen. Först vilken rad du föredrar att börja med. Men du formar liksom skenan efter dina tänder. Och sen så när du gjort det och den stelnar så klipper du av den här extra rensan som är. Och då ser de ut ungefär så här när du gjort på båda. Så nu har jag format mina. Och sen så tar du the whitening gel. Och sen tar du 0,5 ml, alltså inte alls mycket. Och sprutar på skenan. Och så stoppar du in den i munnen. Sen så tar du lampan, trycker på en knapp på. Och sen så när du har dem i munnen så har du lampan på. Och så chillar du i 15-20 minuter. Jag brukar köra 15 minuter. Och sen är du klar. That's it. Jag uppskattar den här processen. Det är lite self-care mys. Så, då är den fixad. Sen så tar du... Förlåt men det här är så mysigt. Okej, så. Och så kör vi under raden. Så. Så nu ska jag stoppa in den här i min mun med lampan ovanför. Och sen så ska vi styla mitt hår. När jag kommer tillbaka ska vi testa lite sminkprodukter. Men hörni, glöm inte min rabattkod Alice50. Okej, då kör vi.
Så där, då är håret fönat och jag är faktiskt helt fullständigt totalt besatt av min lugg. Men jag funderar på att klippa det lite kortare. Tänderna, det känns fräscht med vita tänder. Så jag älskar att ha den här lilla ritualen för mig själv. Men om ni är taggade på att testa själva så använd min kod Alice50 för 50% rabatt. Och var snabba, koden gäller så länge lagret räcker. Nu ska jag testa lite produkter. Vad tycker ni om min lugg förresten? Är det godkänt? Jag tycker den passar mig. Men jag har varit och shoppat. Så det jag köpte hem är... Det är faktiskt helt orimligt att jag aldrig har testat den här kombon. Eller någon av de här produkterna. Det är alltså Too Faced Born This Way Foundation och concealer. Det känns som att varenda tutorial jag har kollat på från att jag var en liten tös så pratar de om Born This Way Foundation. Och den här är medium to full coverage foundation. Undetectable står det. Och concealern är hydrating, long wearing, photo friendly and någonting. Och så har jag chansat lite på vilken nyans jag är. Jag tog warm nude i foundation och natural beige i concealer. Och sen så köpte jag Dior Backstage Body and Face Foundation. Och den köpte jag i 2 nyanser. En 4,5 W och en 6N. Och den här tänker jag framförallt att jag ska ta med mig till Ibiza när jag får lite tan. För att jag innan använt MAC och nu ska jag ge den här en chans. Det är liksom lite tunnare formula och uppenbart brunare än vad jag är just nu. Det här är min kontorfärg så jag använder pytte av den här men ger liksom ett solkysst kontor. Alltså paketeringen vill jag ska stå framme i mitt badrum. Hur fina? Det är mycket basprodukter. Sen har jag... Det här fick jag faktiskt med. Vad är det här? Det här är Drunk Elephant Conditioner och shampoo. Vänta, det här är så bra nu när jag ska resa. Men vänta lite, det här är liksom... Mitt hår använder så här mycket av en tvätt. Men ja, skitbra resekit. Sen har jag... Den här är också min sommarfoundation. Den här använde jag hela förra sommaren. Och det är Fenty's Ease Drop Blurring Skin Tint. Den här är tunn. Alltså verkligen skin tint. Superfin. Tips! Sen har jag köpt den bästa concealern. Jag kan liksom inte understryka nog hur bra den är. Det är givetvis Tarte Shape Tape. Den här köpte jag i medium sand och light medium. De är snarlika varandra men har olika undertoner. Den här använde Emily som sminkar mig. Och jag var amazed. Nu är det liksom en resestorlek på den här. Vilket är nice, den är inte så stor. Men det är som en liten cooling water under eye depuffer. Instantly energizes and soothes for refreshed skin. Förlåt men jag är besatt av såna här små saker. Så om man känner sig lite trött och lite svullen under ögonen så applicerar man den här. Och så kyler det ner och piggar upp ansiktet. Och i mitt huvud så låter det helt otroligt. Så den här har jag köpt. Det här är den bästa lipglossen på denna jord som vi lever på. Och går på och andas på. Det är Fenty Beauty's Gloss Bomb. And it's bomb. Det är verkligen liksom ingen glitter, ingen färg. Det är bara, du ser ut som du har de mest kissable, juicy lips. Och jag älskar den. Sen fick jag med en liten ansiktsmask. Och en liten handbalm, cute. Men idag så tänker jag att vi ska testa den här. Förhoppningsvis är det rätt nyans. Born This Way, let's do it. Jag har liksom kommit in i en period där jag inte sminkar mig så mycket. Helt ärligt sminkar jag mig kanske 2 gånger i veckan. Dels för att jag har hittat hudvård som är... Det är så bra. Och det har också att göra med att Klara har flyttat in hos mig. Så hennes sortiment är bara fritt för mig att ta del av. Och hon är hudvårdsnörd. Så jag är ju bara liksom, tar ju bara efter allt hon gör. Det är någonting med fräscha vita tänder, bra hudvård, nya naglar, lashlift. Men i alla fall, nu ska vi testa smink. Jag ska ingenstans. Jag ska verkligen ingenstans. Jag ska verkligen bara sminka mig för att sitta mer och mysa lite. Och testa produkter jag inte testat innan. Och jag känner mig som 14 igen. Men jag var en nörd. Jag har liksom inte växt upp med speciellt mycket skönhetsprodukter i mitt hem. Min mamma har inte sminkat sig så det har inte funnits tillgängligt. Så när jag blev sminkintresserad då satt jag timmar framför YouTube och kollade tutorial efter tutorial efter tutorial. Och liksom nördade ner mig i alla produkter. Så när jag väl fick råd att köpa mina första Maybelline-produkter på typ Ica Maxi i Torslanda. Då var det så jag kom hem med dem och var... Alltså det var så pirrigt. Och det är lite den känslan jag har nu. För det var länge sedan jag satt så här och bara myste. Nu tänkte jag också på vilken full circle moment det är. Från att jag köpte mina första sminkprodukter
Maybelline till att jag har varit it girl i flera år. Hur sjukt är det? Hur sjukt? Wow, vad skönt. Jag tror ju på universum, tänkte jag säga. Eller det gör jag ju faktiskt. Och jag har sovit dåligt i typ en vecka. Vilket är väldigt olikt mig. Oj, vad skönt. Och det ska ju vara för att det är Mercury retrograde. Och då sover man dåligt och då går saker sönder och teknik strular och allt det har hänt mig. Okej, det är dags. Ta en beauty blender. Varför är jag nervös? Men det är bara för att jag har hört så mycket om det här och jag vill verkligen tycka om den. Så nu kör vi. Det här är liksom extremt mycket mer täckande än vad jag är van vid. Vi jobbar in den. Den är lite blekare än vad jag är just nu, men det löser vi. Jag har inte ens jobbat mitten av ansiktet, men det är extrem skillnad. Ser ni hur slätt och jämnt det här är? Någonting som gör mig väldigt glad när jag testar det här är att det är så täckande. För att jag har googlat efter produkter som är alltså täckande, typ om man vill gå ut och sånt. Om man vill att sminket ska sitta lite längre och vara lite mer glam. För till vardags skulle jag använda typ de här. De jämnar liksom ut hudtonen bara. Och det här var lite mer som en mask. Vilket jag älskar. I like what I see so far. Det är ganska matt dock. Jag är ju som sagt torr hudtyp. Okej, so far. Alltså den är väldigt matt, helt ärligt. Men det behöver inte betyda något dåligt ännu. Nu ska vi testa Too Faced Born This Way Concealer. Alltså jag älskar att de liksom är så tjocka. I don't know why. Men det känns som att när man har en sån här... det är så tillfredsställande. Det känns som att man kan vara generös. Den är för mörk. Fan. Jag lägger ett lager för att se hur det ser ut med foundationen. Och sen så tar vi lite Tarte och ljusar upp. Men på temat att jag inte kan sova så har jag fått lite blåa ringar runt ögonen. Så av den anledningen så vill jag liksom ha en concealer som täcker lite mer. Den smälter in i foundationen. Extremt fin. Jag älskar när man letat efter fulltäckande produkter för en bas. Och det ser bara ut som en... Alltså det ser helt platt ut. För då vet man att man kan carva med en contour. Alltså som att det är en blank canvas och sen så kan man bara skulptera. Skitnöjd med de här produkterna. Gud vad trevligt. Jag har fortfarande lite bränna här uppe i pannan och jag vill inte sminka över det för då kommer det bli blekt. För att jag vill ändå bronsa den delen av ansiktet. Men jag ska ljusa upp lite extra med... Jag vet inte vilken som är ljusast av dem. Jag ska testa Light Medium Sand med Tarte. Ja, nej, absolut ljusare. Nej, typ inte. Okej, då testar vi istället Medium Sand. Ja, men lite ljusare. Okej, den kör på. Så när jag kör liksom på ställen där jag har liksom mörkast ringar typ. Eller vill highlighta. Borde jag typ börja med lite mer alltså heltäckande bas? Det var liksom ett tag då jag hade så mycket heltäckande smink. Och nu har jag liksom gillat en lite mer naturlig look. Men jag gillar det här. Okej, vi ska bronsa upp ansiktet. Det här är Dior 4,5. Då använder jag den liksom längst ut där jag vill bronsa upp mitt ansikte. Oj, vad fint. Det ser jättegult ut i kameran. Det är inte det IRL, vill jag säga. Det är ändå sjukt vilken teknik man har utvecklat genom åren. Och hur man liksom studsar en liten svamp i ansiktet. Och sen så brukar jag gilla att ha som en liten solbränna på näsan. Den luktar typ gott. Okej, det blev typ lite välbrunt. Men jag tror att det går att rädda upp faktiskt. Det här känns som en väldigt bra kombo så här långt. Alltså IRL, i spegeln som jag glor på, så är basen så slät. Vi ska ta och fästa sminket med lite Kaja. Alltså jag är liksom inte klar. Men det här är helt sjukt. Nej men det här är så bra. Jag ska göra klart mitt smink. Och sen så ses vi when it's all done. Okej, nu har vi gjort basen, läpparna, då har jag använt Kaja såklart. Och
färgerna Bianca och Sonoran. Och tänker att jag ska göra lite lätt sminkning på ögonen. Någonting jag har använt i det senaste är en eyeliner från Isadora som Sherry har tagit fram. Den här. För att den är supertunn. Eller snarare den är jätteenkel att göra tunna eyeliners med. Tricket är verkligen att vara superlätt på handen. Tips. Okej, nu ska jag bara bronze my eyes. Då gör jag det inte svårare för mig själv än att jag tar Kaja-paletten. Den är så annorlunda så jag vet inte ens vad det står. Men den varma av de bruna färgerna och rödmarin. Jag har ju mina perioder och denna perioden handlar om att jag vill bara dels vara i Stockholm. Alltså jag vill verkligen, jag cravar inte ens att åka hem till Göteborg. Jag vill vara i min mysiga lägenhet med min mysiga nya soffa. Mina PT-pass med Emil, mina pilatespass, jag vill ta mina promenader. Jag vill laga mat hemma. Jag vill inte gå på events, jag vill inte dricka alkohol, jag vill inte festa. Jag vill bara sova bra, äta bra, träna, jobba. Jag kan inte komma på någonting som ger mig mer pirr än att ha rutin. Och jag håller på att bli gammal, jag hör ju det. Men jag är liksom inne i en fas. Så nu har jag lovat mig själv juni månad. Juni är ju då min födelsedagsmånad. Jag föddes i juni månad 1996, 17 juni. Så då har jag sagt till mig själv att den här månaden ska jag, istället för att liksom tvinga mig iväg och hitta på massa grejer, bara njuta av att vara i Stockholm med rutiner. För att jag hade ju då jag glömde berätta det här för er. Men förra året så firade jag min födelsedag i Kroatien på en segelbåt. En stor segelbåt med alla mina närmsta vänner. Och jag hade plan att göra exakt samma sak även detta år. Men för inte så länge sedan så fick jag ett mail från More Sailing som vi seglar med. Att den båten som vi skulle åka med har blivit attackerad av massa späckhuggare. Och båten behöver lagas. Det låter som ett dåligt skämt. Men det är sant. Alltså det låter skitläskigt. För de har liksom cirkulerat runt den här båten i flera timmar. Men det innebär att det inte blir någon båt för mig och mina vänner just den 17 juni. Och min första känsla var, fan vad tråkigt. Det är ju, alltså finns ju inget härligare än att vara på en båt. Men det känns som att universum sa att fast Alice, du vill bara vara hemma och njuta. Så var det. Så jag är typ inte så ledsen. Det kommer ju gå längre fram. Det kommer bli en senare segeltur. Jag har liksom inga riktiga födelsedagsplaner. Och helt ärligt så vill jag typ bjuda hem några få vänner till min terrass och grilla. Och ha myskväll. Jag tänkte säga dricka vin, men jag vill försöka hålla mig till en bit juni månad. Men jag hade också som tanke att jag kanske skulle åka till New York. Elle som var med i Costa Rica, Elle känner ni. Hon är just nu i New York och passar sin kusins katt som bor i en lägenhet i New York. Så det är också ett alternativ. Men det känns flängigt alltså. New York är min favoritplats på hela den jord. Men så mycket vill jag vara hemma att jag till och med kan tänka mig att banga den resan. Är det någon mer som är i den här fasen? En annan liten lifehack-produkt innan jag är klar är den här. Jag har pratat om den innan, men jag tänker ta upp det igen. Det är Kajas Dewy Stick. Och den har lite samma effekt som det här läppglanset där man bara så här, det är liksom ingen skimmer, det är bara glow. Nu är jag klar. Nu när jag ändå har sminkat mig och fixat mig så tänker jag att ni ska få en liten full makeover. Jag har fått hem en outfit. Jag tänkte spara den till Instagram eftersom jag åker till Ibiza idag. När ni ser det här om 2 dagar för mig nu. Men den här outfiten, I die. Ursäkta mig, jag är besatt. Hur fin? Så det är som en liten korsett och en kjol som har små spännen på sidan. Okej, den här har jag klickat hem från With Jean. Och den ska packas med till Ibiza. Är det något mer jag har köpt det senaste? Ja, apropå min nya livsstil, mitt hälsoliv. Alltså jag tror inte ni förstår hur länge jag har velat ha dem med. Det är ett par Hoka springskor. Och folk som springer mycket har pratat om de här skorna och rekommenderat dem så länge att jag måste testa dem. De ska tydligen vara helt otroliga att springa i. Och det är sånt här som ger mig pirr. Alltså förstår ni då? I'm a changed woman. Jag har Apple Watch som har koll på mina steg och jag har skorna som tar stegen. Alltså jag blir en tönt.
Och jag älskar det. Jag har faktiskt aldrig varit mer taggad på att gå ut och springa. Wow. Okej, nu har jag gjort någon form av sallad med kycklingen jag gjorde igår. Majs, hörni. Vi pratade alldeles för lite om hur gott majs är. Men jag ska i alla fall käka middag och kolla på någonting. Typ Kardashians. Alltså jag har blivit besatt. Jag har liksom inte följt Keeping Up With The Kardashians. Men nya upplägget av Kardashians är så bra. Och jag kollar på Disney Plus för det som undrar. Och då kommer det nya avsnitt varje torsdag, tror jag det är. Det är så bra. Om det är någonting vi inte snålar med i det här hushållet så är det sås. Och specifikt pesto. God morgon. Jag har precis haft frukost och en introduktion för att jag har glömt berätta för er att i september så ska vi bestiga Kebnekaise. Ja. Och detta gör vi med North Face. Så nu har vi varit här i butiken, fått en introduktion på vilka vi är som ska göra det och lite hur det går till. Samt att vi nu väljer ut outfits som vi ska vandra i. Och det känns extremt kul faktiskt. Jag är sjukt taggad. Jag ska alltså bestiga Kebnekaise, kan ni förstå? Det är fredag. Så här ser jag ut. Okej, nu är jag på B-core och ska köra Megaformer. För jag har ju sagt att jag ska börja med pilates nu. I alla fall en gång i veckan. Så det här blir veckans Megaformer. Jag ska bara byta om. Let's go. Säg vad man vill, men pilates är så fruktansvärt jobbigt. Herregud. Okej, nu är jag hemma igen. Alltså jag kan inte sätta ord på hur jobbigt det är med pilates. Jag inser att musklerna jag har, de är liksom tunga. Jag är liksom jättestark när jag tränar med min PT och vi kör tunga övningar med mycket vikter. Men musklerna som används när man kör pilates, det är liksom, jag har inte dem. Och det är så bra för mig att köra pilates för att liksom träna hela kroppen. Alltså jag känner som mina hjärnceller är kvar i den pilatessalen. Så jobbigt var det. Och jag träffade Vanessa som också körde samma pass och hon var så stark. Jag sneglar liksom över henne. Jag förstår inte hur hon orkar. Men anyway, jag har köpt mat för jag måste äta. Så då har jag köpt en sallad på bröd och salt som ligger bredvid mig. Jag har fått ett bud. Till Alice, här kommer lite veggo inspo till vardags och en färdig rätt att slänga ihop. På sidan 34. Kul! Då ska vi se vad sida 34 är. Men gud vad trevligt. Ska vi laga det här ikväll? Så då har jag liksom fått allting jag behöver för att laga det här. Wow, tack så mycket. Sånt här gör mig glad. Hur sjukt att jag ska bestiga Kebnekaise. Alltså, jag fick ett mail från North Face som frågade: hej, är det här någonting du skulle vilja göra? Och så tänkte jag. Och så kom jag fram till att det är verkligen något jag verkligen hade velat göra någon gång i mitt liv. Och det bästa nu är ju att North Face styr upp allting. Och jag kommer ta med mig Amanda som ska hjälpa mig att dokumentera allting. Och jag älskar att äventyra med Amanda. Hon var ju med i Costa Rica så att jag vet att vi är ett bra par. Sjukt taggad. Det här är liksom senare i september. Så det är ett tag kvar. Så nu är det bara att träna upp sig så att man är i form för att orka. Men nu ska jag trycka i mig det här. Jag har faktiskt inte så lång tid på mig. För att, vet ni vad jag ska göra? Minns ni den här otroliga kvinnan som jag gick och fick massage hos? Som känner energier. Jag tror ju på sånt. Och framförallt efter det gick till henne första gången. Hon masserar i en timme. Och när hon lägger händerna på mig. Hon kan tala om för mig exakt hur hon tycker att jag ska förhålla mig till saker som händer i mitt liv. Saker jag känner, saker jag har framför mig. Och det är alltid lika on point. Det är liksom saker hon omöjligt kan veta på förhand eller gissa sig till. Utan det är verkligen så här, någonting jag inte har berättat för folk. Eller någonting som jag inte ens haft det perspektivet på. Det är jätteflummigt. Men jag ska fråga henne om jag får filma idag. Jag är lite obekväm med att filma på nya platser och framförallt nya människor som jag inte vet vill vara med på min kanal. Jag ska fråga henne om ni ska få träffa henne. Så dit ska vi om 45 minuter. Oj, 40 minuter. Så nu ska jag trycka mig där och sen drar vi. Tips är plocksalladen på bröd och salt. Så jävla god och fräsch. Okej, nu är jag här. Och då är det här jag lägger mig. Och här har vi fantastiska Marie.
Och nu är det min 3:e gång här, va? Det är 3:e gången. Och vi har alltid kommit fram till väldigt bra saker varje gång jag har varit här. Så det ska bli spännande att se vad händer idag. Men nu ska jag klä av mig och ska lägga mig här. Och så ska vi ha, vad är det? En och en halv timme. Gud vad trevligt, hörni. Hon är duschad. Nu är klockan 10:05 och jag har tagit en lång dusch, tvättat håret, rakat benen, gjort hela min ansiktsrutin. Hade ni velat ha en liten tutorial på hur jag gör min hudvård, så let me know, så löser jag det till nästa vlogg. Jag tycker mer om att gå utan smink nu när jag hittat bra hudvård. Men jag har också lyssnat på, eller jag håller på att lyssna på en ljudbok som heter The Power of Awareness av Neville Goddard. Och handlar basically om Law of Assumption, vilket är en variant på Law of Attraction, vilket jag nördat ner mig. Sjukt bra bok. Så den har jag lyssnat på. Jag har också fastnat för Central Lees flickvän Kinza. Hon vloggar och jag är besatt. Hon är så mysig. Så jag har liksom fastnat på hennes vloggar. Så det gjorde jag förut istället för att faktiskt jobba. Hörni, jag ser så mycket fram emot en fredagkväll i min lägenhet. Jag var också förbi och hämtade lite snacks. Jag har blivit besatt av, jag ska hämta Dig Snacks. Alltså jag ballar ur. Men jag tänker att jag får liksom stå hemma. Så varje gång jag är lite sötsugen eller snacksugen eller bara sugen för att det är så jävla gott, så har jag The Bars. Så det här är White Chocolate Crumbled Bar. 2 sådana. Och sen så har vi en No Bake Raspberry Crumble. Det här är min favorit. Den är så god. Och kokosbollarna. Jag har hur mycket som helst. Om ni vill komma på lite snackskalas, så varmt välkommen hem till mig. Jag tycker allt känns så jävla mysigt. Att jag har tagit den här duschen, att jag känner mig fräsch. Jag har gjort min pilates. Jag är den tjejen som man scrollar vidare från på TikTok som är så här: how to be that girl. Jag är hon. Och jag älskar det. Tänker vi laga middag om en timme. Och sen innan det ska jag jobba lite. Och sen är det snacks och film. Oh my god, just det. Jag tog ju den här massagen och uppdaterade aldrig om hur det gick. Nu har ni fått träffa Marie, min älskade Marie. Så hon är så otrolig. Jag har inte ord för hur varm jag blir i själen av att komma in innanför den dörren. Och hon kommer och ger en stor kram. Och idag var lite annorlunda för att i vanliga fall så brukar vi prata. Vilket nu när jag hör hur det låter när jag säger det känns väldigt nice när man får massage. Då vill man inte ligga och prata egentligen. Men med henne så är det som att hon går liksom in i min värld på något sätt. Så jag tänker liksom inte på att det inte är ansträngt på något sätt, utan vi bara pratar om mitt liv, min framtid, saker som jag egentligen inte riktigt processat, men som hon känner det är en liten knut i min kropp ligger där som hon hittar. Och så trycker hon på den och så börjar jag gråta. Och så säger hon alla rätt saker. Alltså det är så jävla absurt. Det är så sjukt. Det är så sjuk upplevelse att gå dit. I alla fall. Idag var något annat. Hon var så här. Jag kom dit med liksom bra energi. Men hon kände på att jag hade sömnbrist. Vilket jag har haft. För det har varit retrograde. Och jag har inte kunnat sova då. Jag sov i typ 9 timmar på 2 dygn. Vi pratade typ i 20 minuter av den 1,5 timmes massagen. Och efter 20 minuter så hamnade jag i någon slags, alltså du vet, jag blev så trött. Jag kan inte minnas senast jag var så trött. Det var så tungt. Det var som att när man var liten typ. Och liksom absolut inte kunde hålla ögonen öppna. Så jag kämpade för att hålla mig vaken, för jag ville liksom inte missa en enda sekund av den otroliga massagen. För att det är verkligen, hon går verkligen in i, man kan inte ha några murar. Och har man det så ser hon till att massera bort dem. För att plötsligt pratar man om sina största osäkerheter och djupaste hemligheter. Otrolig kvinna. Nu ska vi jobba lite. Nu har jag babblat klart.
regnar ute och nu tar vi helg. Och lagar mat för jag är skithungrig. Förlåt, men så trevlig bok. Wow. Så allting här i är liksom vegetariskt. Det här ska vi laga idag. Rotsakstacos med fetaostskräm. Fy fan vad gott. Okej, först ska ugnen på 225 grader. Vi ska tvätta rotsakerna och skära rödbetorna och palsternackorna i bitar. Okej, så här i har vi morötterna, palsternackor, rödbetor. Det här ska vi hacka upp. Och sen ska vi göra en fetaostsås av crème fraîche och fetaost. Min gäst är anländ. Alltså jag är så hungrig att jag vill slåss. Oj. Ja, men jag får inte göra det, men jag vill. Men nu ska vi göra, jag följer ganska mycket matinfluencers. Alltså? De gör så här. Så man liksom... Aha, okej. Och då får det inte vara söl på tallriken. Nej, det får verkligen inte vara. Oproffsigt, okej. Vi är lite mer tydligt. I den här såsen så har vi också vitlök och lite honung. Det står inte i. Okej, first impression. Min ratio av tacos. Den brukar inte vara så här full. Du har ju fyllt min dubbelt så mycket. Det var inte meningen. Okej, nu kör vi. Oh my god. Det är mycket vitlök här. Oj, sitter du på... Nej, fan! Vi har börjat kolla på Clark och jag sätter mig på kontroll och spolar bak. Alltså, tillbaka till knullscenen. Här har vi lite tapas. Alltså den är så god. Har ni kollat på Clark förresten? Gör det. Netflix.